En ny dom slår nu fast att Sten-Erik Eriksson som dömdes till sluten rättspsykiatrisk vård 1967 för mord och grov otukt med barn kommer att vara inspärrad i mer än 50 år på rättspsykiatrisk klinik. Eriksson hade hjälpt en 8-årig pojke med att pumpa däcken på hans cykel då Eriksson lurade med honom till ett fallfärdigt ruckel på ön Lidingö utanför Stockholm. Eriksson berättade 2014 för Expressen att allt gick väldigt fort efter att de kommit till sommarstugan. Eriksson har rymt två gånger och krävde själv i senaste förhandlingen att han skulle släppas fri. Men i den nya domen konstaterar chefsöverläkaren att han fortfarande saknar insikt i sin problematik och att återfallsrisken är hög.